Hej, jag heter Peter Siljerud och har jobbat som trendspanare i mer än 10 år. Vad som har slagit mig är att det finns ett område där det hittills har hänt väldigt lite, nämligen arbetslivet. Men vad vi nu ser är att en rad omvärldsfaktorer håller på att förändra ledarskapet. Vi ser ny teknik, nya värderingar och förändrade framgångsfaktorer som ställer nya krav på chefens roll. I den här kursen hjälper vi dig att förstå hur förutsättningarna för det framtida ledarskapet förändras. Den ger dig också kunskap och idéer om hur du kan utvecklas som ledare. Om du vill bryta normerna i arbetslivet så är det här kursen för dig.